Hallå allihopa, det var Stefan här. Ni får ursäkta, jag är jätteförkyld. Men jag håller på att felsöka lite i skevan här. Ni kommer ihåg att jag hade ett fel på haptikmotorn i stolen här. Och jag tror det är den som är knuten till det här felmeddelandet jag får upp i displayen. Jag ska inte sitta och snacka utan jag ska visa direkt här vad jag menar. Ja, så här, vi startar upp bilen. Sen lägger vi i en växel här, ska vi se. Nu börjar det till i högersidan här, känner jag. Jag måste nog kanske backa lite här, ska vi se. Där kom det upp. Service förar assistanssystem. Där har vi felet. Stänger av bilen här bara. Så om vi går in i control unit här så går vi in direkt på seat memory. Sen går vi på trouble codes här. Då är här det står driver seat left rear haptic movement. Två fel koder där. Och klärar jag de här så kommer de bara tillbaka på en gång. Ja, som jag startar. Nu ska vi se om man kommer upp igen. Jag måste utlösa något hinder på vänstersidan här för att felet ska komma upp. Där kom det. Stänger av här igen. Nu går vi in och läser felkoder igen. Nu ligger den där. Jag vet inte varför den andra inte har ploppat fram. Den kommer väl så småningom. Så vi kan gå in på active test här då. Och sen går vi på seat cushion haptic motor här kan vi ta då. Det var ju left alltså. Strula. Nu kör vi enable här. Ingenting händer. Vi går in och tar högra då, får ni höra att den, för den hör man. Man hör, det känns, det skakar hela stolen. Eller på höger sida. Så den funkar. Så då återstår det. Då ska vi... Ja, enligt felkoden så är det ju en... circuit short to ground. Alltså det kan ju vara antingen är kabeln av eller också det hänt någonting med motorn. Att den är vattenfylld och rostar sönder. Jag vet inte. Men vi ska leta fram den här motorn. Ska vi se. Den ska sitta någonstans här under. För man känner att det burrar här på den här sidan, på höger sidan. Så jag måste lirka upp det här skinnet på något vis, eller jag vet inte. Jag ska forska lite. Har tittat, man ska kunna lossa den här. Då sitter den med, jag vet inte om ni ser den. Men då sitter den skruv, jag vet inte, kanske är lättare om jag lossar det så ser man sen. Inte för att jag tror det har någon, av någon viktigare betydelse för er. För det är inte så många kanalbesökare som sitter med en sån här bil. Och ska felsöka sin motor. Men jag kan visa i alla fall sen. Jag lossar den här lite grann. Lossa skruven. Det gick då att böja ut den här lite grann. Nu ska vi se. Nu ska vi komma åt de här. Den här har någon redan lossat. Men de här sitter ju... Ja, det är de som håller över skinnet. Eller vad man säger. Sen sitter det en till där nere. Den lös också. Ja, den är lös. Då ska det gå och dra upp det här dynan. Ska vi se. Den sitter
sig fast i någonting här. Jaha, det sitter en tid, vänta. Sitter den till som den flärpar. Jag ser om jag kommer åt den. Ja, får lägga ifrån mig kameran. Men vad jäklar har den satt då? Ja, det är för, som vanlig, i vanlig ordning när jag håller på. Jag har aldrig gjort det förut så jag vet inte hur jag sitter. Man ska lossa på den här skruven. Skruvarna ska man vara rädd om. Ja, nu kanske det går lättare att få ur. Ja, sådär. Nu ska vi se. Ja, sitter den till här? Ja, det gör. Ja, så. Nu fick vi loss där. Nu ska vi se. Vi har något. Jag ska stänga av lamporna. Nu ska vi se om det sitter. Jaha, jag förväntar mig att det ska gå upp en kabel här. Sitta ner. Antingen det där hålet. Eller det där hålet. Här sitter någonting. Där. Jag får ställa ifrån mig. Här uppe är det någonting. Kolla här. Oj, jävlar. Ja, där är motorn. Kabeln är av. Ja, det förklarar det här. Det är fel. Kollar vi under stolen. Lite svårt. Där är kabeln till den. Ja, tjena. Hallå, du är ju av. Det kanske var lätt fixat det här. Ja, jag ska koppla loss det där kontaktstycket. Det är trångt här nu. Jag vet ju hur det är. Det är trångt. Det är precis som hemma. Koppla loss rätt grejer. Nej, det var fel. Jag ser ingenting. Det är kolsvart här under stolen. Så. Jag ser om jag får ur den. Jaha, så här ser det ut. Den här är ju... Ja, det verkar bara vara två ledare där, så. Ja, det är tråkigt att den gick av så långt in på kontakten. Men nu ska se, jag kanske kan skala och fixa till det. Se om vi kan lappa ihop det där. Annars får jag väl höra av mig till firman när jag köpte bilen. Får skicka en ny så. Motor. Ja, fick vi fram lite mer kablar som vi kan skära på. Ja.
Har vi två tåtar. Ja, jag ska skarva ihop det här så sparar vi lite filmmaterial. Ni har ju sett mig sitta och lött kablar förut. Där. Lagning alla Bergman. Lött och lite eltejp. Vi går och provar om den här funkar nu innan jag bökar ihop allting. Ja, jag tar kopplar in den här bara i kontaktstycket här. Ja. Nu ska jag gå och hämta. Går vi... Hallå, vänta. Ja, jag vet inte om ni ser någonting, men nu gör vi ett aktivt test här. Seat cushion. Driver seat left. Då tar vi enable här. Åh jävlar vad han vibrerar. Nu blir kärringen glad. Stäng av. Ja, sådär. Då stoppar vi tillbaka och monterar ihop allt igen. Kul att det funkar. Vi kan ju göra så här. Vi kan gå in på trouble codes för skojs skull här. Clear DTC. Ja, nu måste jag egentligen starta bilen. Skitsamma, den funkar ju. Vi får nöja oss med den. Här, när jag stoppar upp den i hålet här. Vi ser att den ligger där inne. Upp och sen lite framåt då. Och kabeln har varit den lite kort, men det gör inget. Den får inte klipsa fast den. Så, nu ska jag haka fast de här hakarna igen här under och montera ihop det. Se snart. Nu ska vi prova. Jag skruvar ihop allting. Startar vi här. Nu ser jag här. Ska bara sluta plinga här först. Lägger vi i backen här. Åh, nu funkar det på båda sidor. Det var härligt. Jag kände direkt det burra till där. Ska jag säga åt någon? Åh, nu kände jag igen att det burra på båda sidorna. Fy, vad härligt. Ja, nej, jag vet. Jag behöver inte... Se om jag kör fram lite. Hjorten, kan du gå på vänstersidan där bakom? Du känner dem, ja. Åh, vad härligt. Det funkar på båda sidorna. Ja, sådär då. Det var rätt fixat. Ja, det var ju easy peasy som man brukar säga. Ja. Jag vet inte. Ni får göra en tumme upp och tryck på tack-knappen, den där thanks, om det var så att det här var någonting som var passade perfekt, vilket jag inte tror, för jag är väl ensam på hela kanalen som sitter med så här en bil, misstänker jag. Men här är det inte. Det var faktiskt någon mer. Kommer inte ihåg vad han heter. Tyckte han hade han en Tahoe kanske av den här årsmodellen mellan 15 och 20 tillverkas den här. Ja, i alla fall. Nu har jag inget mer. Nu ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hej då så länge.